Marcus, du har fått väldigt mycket frågor de här veckorna. Här kommer från Ann-Kristin i Karlstad. Vad är världsrekordet egentligen i långa regeringsförhandlingar? Motiverad fråga. Ja, verkligen. Faktum är att titta på Belgien. 1 år och 6 månader. Till det är ju enormt lång tid. Ja, det är alldeles för länge. Det är inte så jättebra. Sen har vi faktiskt Tyskland. Det tog ett halvår. Det var ju senaste gången det begav sig. Det var ju faktiskt bara förra året. Och komplicerat var ju de här Ja, det var väldigt månaderna. Utdraget. Det liknade Sverige lite grann. Och vårt grannland Norge, det var också här senaste gången. Mm. Så var det faktiskt 4 månader det tog. Och tittar vi på Sverige, talman Andreas Norlén. En obligatorisk statsministeromröstning måste du ha. Den har redan varit. Du kan ha hur många talmansrundor som helst. Vi är på 3 nu. 4 stycken statsministeromröstningar måste vi ha. Vi har inte ens börjat ha dem än. Nej, vi har inte ens börjat än. Innan det blir ett extraval. Och en del undrar, vi måste få en regering. Ja, men vi har ju redan en regering, en övergångsregering. Och Jenny, den kan sitta ända till 2022. Oh, va? Så länge vore det ju inte bra. Nej. Men en del börjar gapa och skrika nu. Det har bara tagit 6 dagar sedan den första sonderaren gav upp sitt första försök. Så det är väldigt tidigt. Jag tror att vi måste ha någonting i magen. Gissa vad? Och is kanske? Lite is vore nog inte fel. Och kanske lite mer av min favorit, Clintan. Alltså han behöver inte springa runt som en urhörna. Bara allt inte går som han vill, bums. Man måste ha lite is i magen, lite mer Clint Eastwood i svensk politik. Kanske inte så mycket is i Clintan, men han är cool. Ja, han är väldigt cool. Ja. Så att, ja, vi får se hur det utvecklas.